Vad händer köbeb, sen bönet, sen du DJ. Ey, vad händer grabbarna och tjejerna och tantorna och shurdas och shurdinor. Tillbaka med banger mannen. Jag hörde faktiskt att vi har fått in vårt nya hus. Yani, de har uppdaterat, renoverat. Jag vet inte vad de har gjort, men vi har fått in ett nytt hus. Så vi ska gå och kika på den helt enkelt. Och ni ska få en tour. Tour på den. Så jag vet inte hur den ser. Jag vill ta det från början. Vi går tillbaka till garaget. Det här huset hade vi innan, men det var en, alltså det såg annorlunda ut. Nu de har gjort så här renovering på den. Yani, de har uppdaterat det, Philip, Milip, Soma, de här grabbarna, de har hämtat nya chicanas till oss. Så vi går utifrån, det här är så hur det ser ut utifrån. Tydligen. Shit, jag gillar staketet där. Hey, de har hämtat värsta skateparken. Finns det skate där? Och om det står OG på? Nej. Det hade varit fett om det stod original gangsters på det, men den här är fett alltså. Jag tror att det här är garaget. De har ändrat på den. Mannen, vi har en boxningsarena. Det här är inte arena mannen, det är en boxningsring mannen. Vad snackar jag om? Det är fett alltså, hittills det ser fett ut. Det är, garaget ser fett ut. Garaget ser riktigt såhär, street gang. Förstår ni? Vänta, va? Vad är det där? Är det det här, mannen? Fucking hell. Bro, alla, jag sa till dem i DC, i Discorden. Jag bara, vänta på mig, jag kommer in. De gjorde inte det. Kashunus, mannen. Eller jag var inte ens med den dagen. Jag kunde inte ens komma in. Det här kunde man komma in. Förra huset, förra varianten, man kunde inte komma in. Det fanns en bil inuti, förstår du? The fuck var det där mannen? Fuck mat hem man. Jag gillar den här bilen faktiskt. Den här bilen är mode alltså. Den ger mig så här riktig street vibe som jag sa innan. Vad är det där? Original gangsters. Men jag gillar att, den är omvänd. Den är inte så bra. Den är inte så bra att den är omvänd. Annars det ser helt fet ut. Alltså den här biljardbordet fanns inte innan. Eller kanske fanns, jag kommer inte ihåg faktiskt. Men jag gillar det här, alltså det här huset är mode. Jag gillar baren mannen, det finns biljardgrejerna där. Jag leker mannen. Ja, habibi, bishan. Abo. Vi har värsta studion här. Eller vi hade i förra huset, förra versionen också, men det var inte så stor. Nu ser det mer så här riktigt stor ut, måste langa lite grejer här, förstår du? Langa lite bars mannen. OG, vi hade det förra gången innan. Vad är det här för något? Skolla, det är bara så här sängar man kan sova på. Inte så intressant faktiskt. Låt vi se vad det här är. Oj, värsta, vad är det här typ? Jag skulle säga blackjack bord. Eller? Ja, blackjack. Den ni inte ska ta med er är Mako. Han är skit på blackjack, mannen. Låt se här uppe. Vad har vi här? Det är en källare. Just det, den här källaren, mannen. För jag kommer ihåg, det var Bandera han skickade på DC. Han skickade hela den här. Den var fet. Jag kollade på den, men nu det känns lite annorlunda när man ser det verkligen. Alltså att du går runt och kikar runt alla huset. Det ser fet ut, alltså. Hela den här ser fet ut. Vad fuck var det där? Vad hände med mitt fucking data, man? Med min data? Det här, det är grejer. Jag gillar det här. Alltså det här är grejer. Men vi hade det förra gången också. Jag ska inte se så chockad ut. Vi hade det, men det här ser större. Och det här gillar jag. Det här gillar jag. Det här är fett för kidnappningar och sånt. Man ska sitta och fängsla folk. Det är för fett den här. Sen, jag har en liten surprise till er i slutet. Jag kommer få se, inte nu. Jag ska gå upp först. Låt oss gå till andra våningen, låt oss se. Jag har inte sett dem här alltså. Jag har ju sett hela huset. Alltså, missförstå mig rätt. Jag har sett det här huset innan. Jag såg det alltså på videon. Men vi har ju lagt upp massa andra grejer på den. Vi har ju lagt så här att du såg OG-tröjorna. Det är så här lite ändringar på typ, förstår ni? Typ det här finns inte, men vi har lagt den. Det här är fett alltså. Jag gillar det här huset, alltså det här rummet. Värsta bordet för att göra planeringar och sånt. Ifall man ska göra värsta scenarier med polisen och sånt.
Det är fet. Och det här, jag tror att det var officet. Ja, exakt. Det var kontoret där. Det är, ser du, de här OG, de här. Det är vi som har redigerat dem. Och designat dem. Det är det, förstår ni? Och så det är det. Alltså jag har ju sett huset så här väldigt snabbt. Men inte att jag själv har gått igenom det. Nu när jag spanar in, jag ser det här. Vänta, vad var det där? Jag såg inte det. Oj. Den har jag inte sett. Ser ni, den här har jag inte märkt. Så vad har vi här? Vi har Michael, Bandera, Tyson, Marco och Antonio. De här är UG's största springisar. Birre, Allendau, Jack, Ravy. Den här, den borde stå där uppe, brorsan. Men den här, Ravy ska stå istället för Mike, mannen. Det är Ravy som gäller, Ray Machiavelli, mannen. Chapo, Kastan, Daniel Tunlan, VG, vem fan är han, mannen? Amir, Leon, Rame, brorsan. Tagga härifrån. Bandera, Tyson, Marco och Antonio. De är snart i springisar, brorsan. Ajalla, vad har vi kvar? Vi har det där rummet. Jo, det här rummet har jag missat faktiskt. Jag missade det där rummet. Det här är mode. Men det här är litet. Det här är litet. Jag tar att de ska göra den här till Mac om man en springish. De ska, vad fan vet man. Sen det här. Jag ser fram emot det här. Det här. Jag gillar det där scriptet alltså. Hoppa från baksidan och sen rakt på stegen. Just det här var ju fucking helipadden. Den här ser fet ut. Den här ser fet ut. Jag gillar det här huset. Det här huset är mode. Alltså ni fattar inte. Det här huset är mode. Jag gillar det. Låt oss se det här. Vad är det här? Vet du vad? Jag ska gå ner lite till... Jag hade en surprise till er. Jag har inte visat det till er. Jag ska visa er. Hey, vem är det här? Är det Mike? Vem leker han till mig, mannen? Vilken tjono. Ajt. Vi skulle visa er en surprise, motherfucker. Här har vi det. Så jag var inte klar med det här rummet, brorsan. Det finns en till secret room. Det är en secret tunnel, mannen. En hemlig tunnel här, brorsan. Det är feta grejer, mannen. Det är det här. Så där, fattar ni? Det är det här. Hej, vad var det där, mannen? Så det här är basically huset. Ni får kommentera där nere vad ni tycker om den. Om ni tycker om den eller inte. Och om ni inte tycker om den, det är inte som att jag ska bry mig eller någonting. För ni kan suga mig fuck. Fattar ni? Bra. Ajalla. Men det här huset, alltså, det var mode alltså. Jag hörde att de ska spana in den, jag gjorde det. Så jag bara, låt mig visa er istället. Så det här var lite så här exclusive reaction, förstår ni? Alltså det var inte exclusive huset, jag visste huset innan. Jag såg huset innan, men det var inte som att jag... vad heter det? Såg alla UG-skyltar och sånt. Vänta, va? Kan man komma in därifrån också? Säg walla man kan. Man kan! Den här var fet. Ajalla. Men då var det dags. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Jag tror jag kommer... Vi ska göra sådär. Jag ska försöka släppa en video varje vecka. Alright, jag ska försöka släppa en video varje vecka och så jag hoppas på att ni kommer tycka om det alltså.